Slaudā vai nu? Ir jūtas slaudā. Nu, kļaus tā. O, nu, kļaus tā. O, tā, kļaus ir citai. Oi, oi. Oi, oi. Nu, tā jau lālās. O, nekas. Så det är nice när den lägger upp sådana grusbär efter sig. Ja. Oj, oj, oj. Och där ligger en sköldpadda på ryggen. Jävla trevliga bilar. Jag har jämfört med våra ET18 vi hade innan. Nu har jag inte fyra. Håll som fan. Yes, nu när jag sitter och koncentrerar mig här på denna bildskärmen, så när du kör förbi så ser jag två bilar. Lite rödligt är det. Stänger den ögonen? Nej, fan. Vänta. Är det karusen igen? Ja, den glider upp. Hallå, och inget krus i kameraväskan. Alla, vad fan till vägen? Jag har ingen jävla 360-handled. Åh, oh, snygg. Kan aldrig finta kameran, det vet va? Så vill du inte köra under mig. Vänta en gång till. Det missade du. Ja, vad fan skulle jag göra så för? Du sitter själv. Ja, jag sitter. Ja, då får jag väl ut och ställa mig här borta där du står. Och kör den en gång till. Missade bara för dig. Ja, men det var lite slut ändå. Jag fick som jättefint. Mm. Oj, oj. Gick inte. Gick inte. Hej då. Mitt namn är Edvard Bengtsson. Edvard Bengtsson Mauger. Edvard Bengtsson Mauger, kan jag göra lokalisten. Åh, nice one. Vad tar du? Ja.
gick inte. Spring! Fan. Spring! Här ligger vi sköldpadda där och så igen, ja. Ja, det är bra du gör det när det är mitt framför den röda där. Jävla tomte. Den där jävla trekantsröda grann. Där är vi. Tack, då fick jag vara med lite också här med kameran. Ja, vi är uppe i 7.14 nu och spelar in. 7.14? Ja. Nej, bara ett litet 3000. Ja, men du träffar nog tvärt på det. Ja, helvete.